Hej allesammans och välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi göra ett wear test på den nya Flawless Satin Moisture Foundation ifrån Sensai. Och den här nya har alltså ersatt den här. Det här är alltså Sensais Flawless Satin Foundation. Och alltså den här är helt vansinnigt fin. Det är en utav, jag skulle säga, marknadens mest populära lystergivande foundations. Och de har nu då släppt en ny som ska vara mer återfuktande och sitta ännu bättre på huden. Så jag är supertaggad. Jag har de här i två färger. Jag är lite osäker på vilken färg som kommer passa bra. Jag har i alla fall 103 sand beige och 101 light beige. Och på den ordinarie så har jag 101 light beige. Så vi får se hur färgerna är helt enkelt. Låt mig öppna de här bara. Så här ser alltså kartongerna ut. Det ser ut som Sensais vanliga. Vi ska se om de har förbättrat flaskan på något vis. Det kanske inte, kanske. I don't know. Det som jag vet så här på utsidan direkt. Nej, de verkar ha samma komponent. Whoop. Jag har dem alltså så här då. Det här är alltså Flawless Satin Moisture Foundation. Och det här är, nej det var Glowing Basin, gud. Och det här är då den tidigare. Så de verkar inte ha gjort speciellt mycket med det. Den nya har SPF 25 istället för SPF 20. SPF:en i sådana här typer av produkter är precis samma sak som solskydd, alltså traditionella solskydd. Men man måste ha så mycket för att man ska fullvärda sitt solskydd. Så att det är som en extra bonus kan man säga. Skippa inte solskydd. Så ser det alltså ut. Låt oss köra in det här helt enkelt. Någon gång förra året så gjorde jag också ett full face med Sensai på min YouTube-kanal. Det kan jag länka här nedanför. Och alltså jag vill verkligen prata om det här. Det här är Glowing Base. Den här kommer jag ha på en av mina halvår idag. Jag kan knappt på den. Det här är en primer. En lystergivande primer som ärligt talat är, jag tar ett pump. Det blev bara ett litet pump i början på ena sidan. Grejen med Glowing Base är att den är en av de finaste lystern tycker jag. Av alla lysterprimer, för ni ser här kanske. Den har en otroligt naturlig lyster i sig. Det är inga glitterkorn, ingenting så. Och Sensai är ju verkligen, alltså Sensai är ju lyx, otroligt mycket lyx, men de är också otroligt duktiga på att ta fram produkter som verkligen funkar. Och jag tycker det är så nice, alltså jag tror inte det har varit någon hemlighet att jag har verkligen tyckt att deras nattmask är helt magisk. Deras hudvård är galet dyr, men också galet, galet lyxig. Ni ser ganska tydlig skillnad, jag har solskydd på ansiktet, om ni undrar vilken det är så är det MAS SPF 50, men där ser ni lite i alla fall. Jag tänkte i alla fall att vi kör den här sidan med glowing basen i botten. Och som sagt, vill ni ha mitt första intryck och jag pratar mer om den här generellt, så kommer jag länka den här nedanför. Men den är helt förträfflig. En av marknadens absolut bästa lystergivande primers. Jättetrevlig, sitt jättefin som en bas. Väldigt lätt och naturlig. Också jättefin om man vill ha någonting på huden. Om man till exempel bara använder concealer, så kanske man vill ha någonting i resten av ansiktet. Då är den perfekt som det. Så vi ska väl se här nu då. Först så tänkte jag då att vi kan jämföra de här två färgerna då, light beige var det jag hade innan, va? Så har jag inte det. Light beige och light beige. Det här är då den gamla. Låt oss se här. Jag sprutar ut ett. En sak som är problem med Sensai Foundation tycker jag, det är att de är väldigt, väldigt rosa. Här är då den nya. Åh, jag kan säga att light beige är ganska mycket ljusare nu. Ser ni skillnaden? Då kan det nog kanske vara bra att jag valde en som är, ska vi se här. Här ser ni då skillnaden. Här är den tidigare light beige och här är den nya. Undertonen ser ut att vara ungefär densamma. Jag ska kladda av lite. Men undertonen ser ut att vara ungefär densamma. Men den nya light beige är definitivt ljusare än den gamla. Då tror jag att färgen sand beige kommer att vara bättre. Jag hoppas det på mig. Ja, den här tror jag på. Eller kanske en mix av båda. Vi ska se. Jag börjar med att lägga ut den. Oh! Den här är inte alls lika rosa som den andra. Jag kommer använda en svamp. Det här är Makeup Stores Angled. Jag gillar den jättemycket. Okej, den här färgen är, jag skulle säga bra. Inte perfekt, men bra. Mycket bättre än någon annan färgmatch som jag någonsin har haft. Bara för att jag har båda färgerna så blandar jag ihop dem. Men jag tror definitivt att jag kommer undan med sand beige. Nu när solen börjar titta fram lite grann bara. That's plenty enough. Och ja, de här ihop blir en perfekt match för mig. Undrar om det finns någonting däremellan som skulle matcha mig perfekt. Jag tror inte det. När jag tittade färgerna så var det de här två som jag velade mellan. Gud, den här är så fin. Alltså gud, kolla lystern i min hud. Jag gillade verkligen originalet. Den här ska ju vara mer återfuktande och den ska som sagt sitta lite bättre på huden lite längre. Den är liksom helt enkelt bara lite
förbättrat allting. Lagom glow, gör så att den sitter lite bättre. De har liksom helt enkelt formulerat om den. Och vad jag har förstått det som så är det också fler färger. Men jag kan inte riktigt ärligt talat. Utbudet verkade vara lite olika på olika återförsäljare. Det verkar också vara lite olika utbud på färgerna. Om ni undrar så är det väldigt varmt här idag. Så jag har fönstret öppet. Så här på morgonsolen liksom. Om ni undrar, sorry för lätet. Men de verkar helt enkelt bara ha förbättrat allting lite grann. Och det är lite riskabelt tycker jag. Och om man tittar på bilden så ser den också otroligt fin ut på alla hudtyper typ. Vilket är ganska ovanligt. Okej, wow. För det första så har den otroligt mycket lyster i sig. Men den känns inte kladdig på huden. Och den ser inte oljig ut. Den ser bara otroligt, otroligt lystrig ut. Jag hade en ganska fet, ett ganska fett solskydd under. Jag är torr så jag behöver det. Jag gillar det. Och glowing basen är ju jättefin, men jag vet inte om jag tycker att den har gjort jättestor skillnad på sidorna. Det kanske är mer under dagen dock hur den håller, det kan jag inte riktigt svara på. Det kommer vi ju snart att märka, för ni kommer ju att få ett wear test. Jag kommer ha den här på mig i alla fall 6-7 timmar idag, tror jag att jag ska lyckas skrapa ihop. Vi får se om det blir en lång dag eller en kort dag. Men ni ska ha fått det jättefin. De här två färgerna ihop är en jättefin match på mig. Vilket tyder på att den ljusare light beige skulle antagligen funka på mig som allra ljusast. För nu har solen varit framme några veckor här i Göteborg. Och den här andra som heter sand beige tror jag kommer funka jättebra. Nu när solen har varit framme ytterligare lite grann. Men alltså den är så himla himla fin. Så ni kommer få ett wear test stå på den här. Jag kommer också sätta den här basen lite grann. Jag ska lägga lite concealer och så. Men jag kommer sätta den här basen lite grann med Sensize Loose Powder. Om ni har hängt på min kanal många år så vet ni att Sensize löspuder har varit en av mina absoluta favoritlöspuder. Och jag har då ganska nyligen köpt en ny. Och nu har jag ganska nyligen köpt ytterligare en ny. För att jag har verkligen älskat den här. Jag har använt det här mest utav mina puder tror jag sista året. I alla fall i löspudervariant. Ett utav få löspuder som jag tycker är otroligt fint på torr hud. Och sen så kommer jag att klicka tillbaka er. För jag har också, jag passar ändå på när vi ska testa den här foundationen, att testa deras contouring lipstick. Och jag har två färger. Jag har en röd och en någon typ av nude som jag tänkte att vi skulle sätta ihop alldeles strax. Men jag har ju klart resten av mitt smink. Och sen så hoppar vi in på läppen. Okej, jag var tvungen att ta en liten paus, gå ut med hunden och lite så, men jag har all annan makeup på mig nu. Och nu tänkte jag att vi skulle dyka in i de här nya contour lipsticks, de heter Sensai Contouring Lipstick. Och de här är tvådelade, så man köper själva komponenten där man har läppstiftet och så köper man refills. Jag gillar det konceptet, speciellt om man är en typ av person som använder samma läppstift igen och igen och så. Alltså gillar att använda, ja, köpa nya liksom när de är slut. För då kan man använda en komponent hela tiden. Jag har som sagt två färger, men vi börjar med att kika hur de här komponenterna ser ut. För jag har ju som sagt inte ens plockat ur dem då. Oh, that is bougie. Okej, det här är alltså själva komponenten. Så jävla snygg. Verkligen ovärderligt snyggt. Och det är samma typ av rundad kant. Okej, okej. Eller ska de komma som i en liten bougie ass pouch. I love that for us. Wow. Nu ska vi se då. Jag har som sagt två färger. Jag har beige, nude och cheek red. De kommer alltså i lite mindre kartong. Oh, okej. Okay. Släng inte iväg dem, Margareta. Varför ska jag alltid fumla så? De kommer alltså så här, förstår ni? Och så, oh. Oh, den beige var ju jättefin. Och den röda, åh. Oh. Okej, okay. Let's see. Jag tar då en sån här liten komponent. Sen tror jag då bara att man ska, så borde jag läsa någonstans innan hur jag gör. Okej. Okay. Ja, det ser ut som att det bara ska trycka i den, står det på den här lilla instruktionen. Jag testar. Ah, det var bara att trycka och sen, nej! Oh, jag högg av den. Jag halshögg den. Oh no. Ja, den var jättefin i en sekund. Den här röda är jättefin. Jag ska inte ha rött idag, men gud. Kolla vilken röd. Jag är ju en sucker för rätt läppstift. Det var ju synd att jag halshugg den. Jag ska försöka inte göra likadant med den är nude. Men jävla vilken fin röd. Det här var då alltså cheek red. Jag tar av den där första och så trycker jag i. Ah, det gick bra ändå utan att halshugga den. Gud. Kolla,
super super krämiga och ganska högpigmenterade skulle jag säga. Låt oss testa den här. Åh helvetos, vilken fin färg. Alltså jävlar, vilken fin färg. Och det här var alltså beige nude CL12. Perfekt nude för mig. Alltså verkligen, den här ändå lite kickig så att den blir mörkare än min hud, men inte mycket mer än så. Jätte, jätte krämig verkligen. Alltså så himla krämig, men högpigmenterad, känns väldigt återfuktande. Det här kommer bli en så jäkla vinnare. Påminner mig faktiskt otroligt mycket om Hourglass tunna läppstift, men den här är finare färg än någon som jag har idag i alla fall. Så himla fint. Nu har jag hållit på här en bra stund. Ni kommer få ett wear test om en liten stund först, för jag ska om en liten stund gå ut med soporna och jag och Harley ska åka hämta paket, eller gå och hämta paket och lite så. Jag ska släppa ut mitt hår och hålla på lite så en stund, göra lite TikTok transitions, you know. Ni vet hur det är, och sen så kommer ni få se igen då. Så vi syns om några timmar. Men innan vi går vidare till det så kan jag säga att basen ser fantastiskt, fantastiskt vacker ut. Det är en väldigt fin foundation hittills. Jag hade ändå relativt mycket produkt för att jag gillar en mer fulltäckande känsla. Men den är så himla fin. Den är inte kakig någonstans, eller jag upplever den inte som kakig någonstans. Den har en fin naturlig lyster, typ som här. Jag har ingen highlighter på mig idag. Däremot så har jag ett lysterstick. Det här är Jane Airedales. Det här är mina nya favorit blushstick. Och den är väldigt, väldigt lyster. Om ni inte har sett de här innan på typ Instagram och så, så är de här väldigt lystergivande, så att jag får lite som en highlighter effekt men jag har ingen actual highlighter på, utan alla ställen så här som jag har lyster i, det är tack vare foundationen. Jag tycker inte att jag märker någon skillnad på sidorna som har glowing basen och den som inte har, och det brukar jag göra faktiskt, men vi ska se hur de sitter under dagen, så får vi helt enkelt se. Nu ska jag springa och göra mig klar och sen ska jag fortsätta mitt liv, så får ni se hur det ser ut under dagen. Okej, jag är utomhus nu. Jag hoppas inte att det blåser alldeles för mycket. Det är en ganska fin dag idag och ni ser ju hur min hud ser ut här i solen. Väldigt fin måste jag säga. Alltså basen är otroligt fin. Det har gått några timmar sedan applikation. Men ingenting ser ut liksom har blivit märkvärt sämre. Sedan det går typ ut att titta mot solen. Ingenting ser ut att ha blivit typ märkvärdigt sämre. Kom, kom hit. Sedan applikation. Den sitter fint. Den har ingen direkt transfer. Ni vet, en del foundations är kladdiga på touchen hela dagen. Det upplever jag inte att den här är överhuvudtaget faktiskt. Jag bytte tröja och sen bytte jag tillbaka. För att jag ville ha... jag skulle filma en grej till som jag hade börjat på. Och det blev inget transfer typ på kläderna och så. Men basen ser som sagt väldigt fin ut. Kolla vad fin det här blushsticket är också. Läppstiftet sitter också jättefint. Det kan ni ju liksom få höra. Där är min nagel. Men ja, jag har ingenting negativt att säga. Det har som sagt gått några timmar nu ändå. Vad gör du, Holiden? Är det inget fint ute? Så det ser bra ut. Vi får se igen hur den kommer se ut. Som sagt, ni kanske inte kommer få ett 10 timmars wear test idag. Men jag ska försöka göra så gott jag kan. Dags att köra lite checken igen då på foundationen. Jag tror att ni fick ett ganska OK-klipp ifrån ute för några timmar sedan. Nu har det gått mer tid än vad jag trodde, men jag strukturerade om min dag lite grann så att ni skulle fått längre wear test. Men det betyder att det tog lite längre tid mellan de här två klippen. Nu har jag haft på mig det här sminket, jag har lagat mat, vi har varit ute, vi har hämtat paket, jag har svettats, jag har plockat ihop så, och den sitter så jävla fint. För det första vill jag verkligen säga att läppstiftet, alltså, my god, alltså, det sitter så himla fint. Jag har återapplicerat lite grann efter att jag fikade innan maten, men annars typ ingenting, och I'm very impressed. De här kommer bli tvär mycket nya favoriter för mig, tror jag. Jag börjar bli så trött i ögonen nu. För att jag har suttit ganska mycket framför skärmen. Så jag är lite blinkig om ni undrar varför jag är lite konstig i ögonen. Superfin. Alltså jag har ingenting att klaga på den här basen än så länge. Det är ändå gott. Nu räknar inte jag. Jag brukar räkna efteråt för att jag ser ju tidsstämpeln när jag spelar in. Men jag tror att det har gått, ni ser det uppe i skärmen. Jag tror att det har gått 5,5 eller 6 timmar allt som allt nu. Och den, alltså det syns inte. Det hade kunnat vara en timme liksom, eller kanske två. Lite kakor runt typ mina munsår. Jag skulle inte ens kalla mig kakor runt typ ögonen eller runt så. Men ni ser ju mitt smink börjar se lite dassigt ut. Brynen har lagt sig lite grann. Kan jag borsta till dem i och för sig. Det är ju inte för sent. Men brynen har lagt sig lite grann. Mascaran, det är en ny som jag håller på att testa ut. Har smetat ut lite grann. Ni fattar. Men generellt
rätt bra. Och von der Schnell har inget klagomål på. Jag skulle vilja prata bara en sekund utav. Nu ska vi se, nu har jag så mycket grejer framför mig. Det här är dock lite jobbigt när man har så mycket saker framför sig. När alla förpackningar ser likadana ut. De är ju gösnygga, men det är lite så. Jag kan säga att jag tycker inte hittills, och det borde jag ha märkt en skillnad på nu, men vi ska se. Jag tycker hittills inte att det är någon skillnad på sidorna på sminket på de olika. Alltså primer är på den här sidan. Jo, på den här sidan brukar jag alltid köra höga. Jag tycker möjligtvis, om jag verkligen tittar noga, att jag är något mer lystrig där. Men typ inte alltså. Jag tycker inte att det är så jättestor skillnad, om jag ska vara helt ärlig. Så hänger det hittills. Mycket bra, men som sagt, jag är typ mest imponerad över, alltså basen är skitfin så att jag har ingenting att gnälla över. Men jag är mest imponerad över det här läppstiftet. Det är ju en dyr historia. Så risken finns att jag kommer behöva köpa hem en hel hög till färger av de här. Och tror att de kommer bli riktigt, riktigt populära. Jag älskar att de kommer, de här bougie ass velvet grejerna. Jag kommer nog faktiskt behålla det så jag kan ha dem snyggt i min handväska. Nu ska jag fortsätta och sätta mig och redigera vad jag har på mig innan jag spelar in checkinen. Ni kommer få en checkin till om ungefär 2,5-3 timmar kanske. För att nu ska vi iväg och käka lite middag så. Men sen ska ni få se hur det ser ut. Nu ska jag tvätta av sminket i en liten video som jag kommer lägga upp på kanalen redan innan ni ser det här. Och det är att jag berättar att jag och Fredrik har köpt en lägenhet. Och det känns jättekul att äntligen få berätta det för er. Men vi ska wrappa upp den här videon. Den videon finns här på kanalen om ni vill titta på den. Men nu tänkte jag att vi skulle wrappa upp det här. För det första så vill jag säga att jag tycker att det är en ganska tydlig skillnad mellan Flawless Satin Moisture Foundation. Och den, nu ska vi se så jag hittar rätt produkter. Och nej, Flawless Satin. Ja, just det. Jag tycker att det är en tydlig skillnad mellan Flawless Satin Moisture Foundation som är den nya och Flawless Satin Foundation. Den gamla har alltså SPF 20 och den nya har SPF 25 om ni vill vara säkra på att ni köper den nya till exempel om ni handlar. Alla produkter som jag pratar om kommer jag att ha länkat här nedanför. Jag tycker att den är jättefin. Det är en av de finaste baserna som jag har haft på mig på en väldigt, väldigt lång tid. Den är också väldigt dyr. Så är den så mycket bättre än en billig alternativ, det kan inte jag avgöra. Det är er egen plånbok som avgör det. Men alltså den är så fin. Fattar ni att jag inte ens har någon highlighter på mig med den här. Och den är jättefin. Allting har suttit på bra. Efter att jag gjorde förra checken så tog jag faktiskt på mig lite nytt läppstift igen. Och det är typ borta nu. Men utöver det så är det typ ingenting som har flyttat sig på huden. Jag tycker inte, jag brukar oftast bli väldigt kakig så här. På mina torra områden är oftast runt läpparna, uppe på muschen mellan mina bryn och sånt. Ingenting. Jag satte egentligen bara med pudret ifrån Sensai som är verkligen fenomenalt fint om man har torr hud eller mycket textur. Jag satte egentligen bara precis under ögonen, lite på näsan och precis här i mitten liksom. Precis i mitten utav mitt ansikte. Väldigt tunt lager. Och sen ingenting mer. Den har inte lyft någonstans, den ser inte fläckig ut. Allt smink sitter på ovanpå. Jag har svettats lite grann och så, men det är ingenting som har försvunnit något mycket. Och jag tycker att den är skitfin. Det här kommer bli en dunderfin ny favorit för 2022. Det här med år alltså. Jag kan säga att jag tycker att Glowing Basen är jättefin, jag älskar den. Men med den här foundationen så tycker jag att det behövs. Jag ser ingen skillnad på mina två sidor överhuvudtaget. De är lika fina båda två. Jag tycker möjligtvis om jag tittar neråt då undviker highlighterområdet. För jag har ändå den här glowiga blushen, så tycker jag att det är lite mer lyster typ på andra delar av ansiktet om man säger, förutom högpunkterna. Men jag vet inte om det är för att jag verkligen sitter och försöker hitta sådana saker. Läppstiftet däremot, det tycker jag på riktigt, om ni vill lyxa till någonting och verkligen köpa i någonting lyxigt, så tycker jag att det här istället att gå till. De här är jättefina. Jag har redan suttit och tittat på fler färger. Det här kan bli liksom årets läppstift på riktigt. Nu vet jag att vi bara är på februari, men det kan verkligen bli det. För den är så himla fin. Och den här färgen som jag hade då idag, vad den heter nu, någonting nude. Så fin på mig. Alltså jag kommer använda den så mycket. Neutral, fin, my lips but better color liksom. I really liked it. Hoppas att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte bort att kika på den här videon som jag håller på att spela in nu då efter den här. Jag hoppas att ni har gillat det här. Vill ni ha free wear test så glöm inte bort att interakta med den här videon. För att de går inte alltid jättebra, men jag tycker att det är väldigt roligt att göra. Så vill ni se fler såna här wear test där jag testar sminket under dagen, så lämna jättegärna en kommentar och en liten tumme upp.